Var de inte här nyss? Jo. Nej. Ja, det kan man väl säga. Fredrik Sten, hans plejkning. Du kan ju förbereda dig i alla fall så du vet hur det är någonstans. Har du sett att det finns en norsk serie? Ja. Ja, och här kommer de vankar. Ja, då är det inte någon på vägen. Det måste jag nu veta. Men jag har väl inte koll på henne. Hon var ju här nyss. Ja, någonstans är hon. Ja, du kan väl leta lite grann så jag hittar henne någonstans. Det är det. Mingla på ni så länge. Det här. Det är dags nu. Det ingår, kan man säga. Ja. Runaway bride! Tänk, jag har ett par till jag ska ringa idag så du får skynda på lite. Ja. Är det någon som kan hjälpa mig? Nuna! Bra! Vet du var Kristin är någonstans? Okej. Jag vet var hon är. Visa, då får du visa mig. Jag har koll i alla fall. Sicket folk. Då får du visa mig, Monique. Så är det. Ingen aning. Man vill ju ses innan och repetera och sånt där inför såna här stora begivenheter. Men det har vi inte riktigt haft tid till. Det kom vi ganska hastigt på. Det var tvingande, så att säga. Ni vet hur det kan vara. Jo då, så att bilen går bra. Nej, men ska vi ta och vi kan väl låta kyrkklockan ringa oss samman och så ser vi om det dyker upp någon. Så att kan vi få en kyrkklocka, tror jag. Alls ut som när du gick iväg för en liten stund sen. Ja, förlåt, jag hämtar mikrofon till här då. Hej, jag tror inte att du ska vara själv. Nej, jag har faktiskt ingen aning om det. Inte du heller? Jag har väldigt dålig koll på dem vi ska gifta oss med tidigare. Ja, det är därför man gifter sig. Vad gör vi nu? Är det någon som kan tänka sig att ställa upp? Han frivillig. Vad säger de om han där? Vad kostar det? Nej, jag vet inte. Spyrande. Eller lekspyrande. Han ser ganska billig ut i och för sig. Har du Martina? Ja. Är du sugen? Absolut. Ja. Är du nu? Ja, kom nu. Jag har bara skadat två personer här framme så jag är nöjd. Trevligt. Jaha. Du har rött på dig. Oj, jag har fått
Jag tror att det betyder något på ett bröllop egentligen. Vi ska inte prata högt om det kanske. Nej, men, tack för att du ställde upp. Jag tror tyvärr att vi måste ha ordinarie brud här. Kan inte du ropa på henne? Du har väl något sött smeknamn på eller någonting du kan ropa? Gullesnuttan eller snuttumuttepluffan eller vad det kan vara. Gullemumsepluffsegullet. Dufsi någonting. Brukar man ju ropa på dem man tycker om. Dufsi någonting, vad är du? Vad är hon? Det är chefen. Ja, just det. Chefen är det bästa att ropa. Regeringen. Ja, men så är det. Ja, vi väntar. Det är inte där som väntans tider. Nej, så är det. Den som väntar på något gott, han blir aldrig fet. Så alltid min far. Ja, men, nu rör det sig någonting där borta, va? Herregud, här kommer något. Här kommer en brud, ja just det. Oj, oj. Är det hon som är plufsar någonting? Ja, plufsar någonting. Ja, just det. Ja. Alltså, var du varit hela dagen? Vad gör du? Peter var... Jag tycker här så får en flöjt. Det var därför du var slängd på läkten. Jag tänkte få hjälp av honom. Ja, jag vet. Ja, ja, han torkade i alla fall. Du kanske kan knäppa djupet också. Då ska vi se här. Jaha. Är det någonting? Ja, det är ju dufsan. Någonting. Ja, då har vi någonting här också. Ja. Nu ska vi... Jaha. Det var en uppdatering. Den lilla signaturen betyder att det är dags att börja. Ja. Så att vi kan starta musiken eller något som kommer igång igen. Ja, just det. Ja, då ska vi gå. Så kan vi gå iväg och komma tillbaka igen. Ja. Precis som vi har tränat innan. Nu ska ni komma tillbaka! Så, gått för långt. Kära örebroare, kära Alingsås, vi har samlats här idag för att bevittna vigseln mellan Peter och Kristin. Nej, det har du fått fel. Nej, Peter och Kristin står det i mina papper. Nej. Jo, det gör det visst inte här. Peter och Kristin, ja, tydligt. Det gör det faktiskt. Ja, precis. Alltså, nej, det har blivit fel. Lillemor? Ja. Ska vi hämta en penna? Ja, ska vi se. Lillemor. Hur stavar du det? Som det låter. Utan bindestreck. Utan bindestreck? Vad skulle du haft det någonstans? Mellan E och M. Mellan E och M. Men inte du. L. I. L. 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 E. L. E. E. M. M. O. R. Lillemor. Det stavas ju som det låter. Då ska vi se här. Jaha. Kära Alingsåsare.
och annat löst folk. Vi har samlats här idag för att bevittna fixen mellan Lillemor och Kristin. Nej, förlåt, mellan Peter och Lillemor. Vi är här för att be om välsignelse över er och för att dela era glädje. Äktenskapet är en gåva instiftad till människors hjälp och glädje, till inbördes stöd och fördjupad samhörighet i mörka och ljusa dagar. Att leva som man och hustru. Ett par till. Vad är de någonstans då? Vet inte. Hej, vi tar någon checklåt så ska vi leta upp dem också. Kära barnen, vilka är ni då? Kristin heter jag. Kristin, ja men då är det du som skiftade med Peter. Nej, det är inte. Jo, men det står här. Jag är vän på det, tror jag. Det är helt fel. Lillemor och... Du har ju skrivit det själv. Ja, jag har skrivit det själv, ja precis. Och jag har bokstav. Det är helt fel. Jaha. Och vem är du? Thomas heter jag. Jag skiftar med Kristine. Jaha. Ja, det är två par. Ja, det var ju logiskt. Thomas, vi kallar det dubbelbröllop. Thomas, hur stavar du det då? Är det tyst H någonstans? T-H. T-H, ja. Kunde jag tänka mig, märkvärdig jävel. Och Kristine med K i början och E på slutet som det nej, låter. Nej. Ja. Du får ett K, jag har inte bläck till mera. Nu ska vi se här. Jaha, då tar vi väl det här igen. Jag ber om ursäkt, jag ska vidare på ett bröllop direkt efteråt. Så vi tar den korta versionen av det här, tänker jag. Nu ska vi se. Vi har samlats här idag. Bla, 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 bla. Be om välsignelse över er och bla, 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 bla. En gåva instiftad till människors hjälp och glädje. Hur mycket glädje det nu kan tänkas bli i de här äktenskapen. Bla, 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 bla. Och så att troget står vid varandras sida. Nu ska jag läsa ett litet stycke ur Bibeln. Ur det första Korintierbrevet så kan vi läsa följande. Kärleken är tålmodig och god. Kärleken är inte stridslysten, inte skrytsam och inte uppblåst. Den är inte utmanande, inte självisk, den brusar inte upp. Den vill ingen något ont. Den finner ingen glädje i orätten, men gläds med sanningen. Allt bär den, allt tror den. Allt hoppas den och allt uthärdar den. Och nu består tro, hopp och kärlek. Dessa tre och störst av dem är kärleken. Ja, ni står ju fint uppställda allihopa. För nu är det dags att vi ska få igång själva vigselceremonin. Så om ni tar fram era mobiltelefoner. Så ja, det var bra. Ja, ska jag bara hämta min också. Ska vi se. Nu har ni alla fyra. Det är en femte med där också. Du ska inte gifta dig, va? Nej. Nej, det är bra. Nu har ni alla fyra fått en länk på sms. Så om ni öppnar den och så tar ni upp mobil bank-ID. Vänta, så bekräftar ni att ni är ni. Vänta lite nu. Mobil bank-ID, vad är det för något? Mobil bank-ID? Ja. Vet du inte vad det är, farfar? Nej, tyvärr. Jag har inte blivit informerad att skaffa det. Har inte alla mobil bank-ID nu för tiden? Har du körkort på dig? Nej, det ligger i husvagnen, tänkte jag säga. Det ligger hemma. Ja. Om du klickar på länken och så trycker du på kameran så kan du lägga upp en bild på dig själv så ser vi väl att du är du eller något. Oj, vad det är jag? Okej. Du ser sån ut faktiskt. Herregud. Ja. Men det är klart. Bra, tack så mycket. Alltså, jag får inte det här att funka. Nej. Nej, jag swipar både vänster och höger och det funkar ingenting. Men det är ju Tinder du är uppe nu. Ja, Tinder. Vänta, stopp här nu. Oj. Du får ju massa i sådana, vad heter det, parningar eller matchningar eller vad heter det? Oj, jävlar, vad heter det? Ja. Hon såg ju inte så illa ut. Nej, Martina. Ja.
Martina, vad trevligt med röd klänning. Ja, det var... Ja, ja. Vi är två olika på kvällarna. Ja. Ja. Men du har ju massa matcher här. Du säger att du ska gifta dig verkligen. Ja, ja, men absolut. Okej. Så. Ja, godkänt. Där fick jag ett godkänt också. Så nu har ni bekräftat er allihopa. Okej, okay. Då ska vi se. Vi fortsätter. Inför alla som är här idag så frågar jag er. Peter, Lillemor, Thomas och Kristine, om ni tar varandra. Alltså, inom paren nu då. Varför gör det här tydligt? Så att ni liksom, inom paren, lovar att älska varandra och vara äkta makar och makor och älska varandra i nöd och lust. Ursäkta, vad sa ni? Ja, det var det bröllopet det. Det är bra, Luna. Det är en brädgård. Jag bara byta plats mot tvåan på S-et här. Jag tror att det där är ett as. Nej, så ska det stå. Ja, vi as aj. Ja, och vi sa ja, står det. Ja, just det. Fast från detta hållet så är det nog fel från ert håll, kanske. Jo då. Sådär, ja. Nu har nog alla hunnit fotografera, hoppas jag. Nu ska vi se, vad ska vi göra nu då? Just det! Vi ska ha en solosång här. Nej, det var hon som inte kunde komma. Hon har fått apkoppor. Vi tar in ringarna här istället. Kan vi få ringbärare hitåt? Ska vi se. Tack så mycket. Vad gör du? Är du inte riktigt klok eller? Vet du hur mycket vi har betalat för dem? Ja, det gjorde jag. Fan också. Vad gör vi nu då? Jag har en kvar i alla fall. Jag visste det skulle gå så här. Jag hade det på känsla innan. Jaha. Jag tänkte det, det är lika bra att ringa. Vad fan är du då? Nej, men alltså jag är ju guldsmed då, va? Jaha. Jag tänkte det redan när du sa att hur mycket vi har betalat. Du kan swisha mig sen, det är för viktigt. Det var rätt roligt. Ja. Ja, men jag kan göra det där. Det blir inget kaffe efteråt. Om pengarna går snart iväg här nämligen. Vi ska se här. Jag har med lite här. Jag har med en silvring med ett halvt hjärta. Och det tror jag är Lillemor. Åh herregud, det här är livsfarligt. Och den är ganska mjuk och härlig så. Ja. Och sen har jag med en lite hårdare tuffingring i titan. Ja. Det kan ju passa lite mer hårda kvinnor så. Det är Kristinas då, förstår jag. Ja, det blev så. Är det nu det? Alldeles rätt. Kanonbar, jättebra. Sen ska du inte vara ledsen, Peter. Det här med gylfen, att du glömde att dra upp den. Kostar till dig pengar numera. Jag ska bara säga det med gylfen här. Du
ursäkta för att det är gilfen här. Han glömde dra upp gilfen. I min ålder tycker jag det är mycket värre att glömma att dra ner den. Tackar, tackar. Tack för hjälpen. Det är betalt nu, Håkan. Fan, till tur att du var här. Tack för hjälpen. Nu ska hålla de här försiktigt. Så, vi gör ett nytt försök. Låt dessa ringar vara tecknet på parens löften om ömsesidig kärlek och trohet. Så får du ta rätt ring där. Och du tar den andra som också är rätt. Nej, det ska du ta. Så. Jaha. Nu har vi kommit fram till delen där ni ska få avge era löften. Och som sagt, vet du vad klockan är? Nej. Ja, vi hinner detta. Det är lugnt. Vi tar alla fyra samtidigt. Så gör vi det enkelt för oss. För de orkar inte lyssna längre här, tror jag inte. Nu ska vi se här. Så, hur gör vi det här på bästa sätt? Ja, men jag säger först och så säger ni efter mig. Så att jag och så säger ni ert namn. Jag säger ert namn. Men säger det vårt namn. Nej, alltså ni ska säga... Vad säger du så? Ja, jag och så säger ert eget namn. Jag. Säg din egen namn. Jag ska göra det tydligare sen. Du säger jag, Kristine. Jag, Thomas. Jag, Lillemor. Jag, Peter. Ja, nu tar vi det igen. Jag säger ett namn. Jag, Kristine. Jag, Kristine. Heter du också Kristine nu? Thomas. Ja, det räcker med ett namn. Och utan bindestreck. Är det okej? Okay? Ja. Vi tar ditt vanliga namn utan bindestreck. Okej, okay? Då tar vi det. Jag, och så säger ni ett namn. Jag, Peter. Ja, du är vi igång. Gud vad skön. Nu ska vi se här. Vad är det någonstans? Här. Jag, och så namnet, och sen. Ta dig min älskare. Ta dig min älskare. Nu till min hustru eller make. Hustru eller make? Nej, alltså, du ska säga hustru och du ska säga, ni vet väl om det är hustru eller make här. Ja, nu till min make eller hustru. Nu till min make. Så ja. Okej, okay, okay. Ja, Gud som vill något. Nu ska vi se, vad var det så här? Att dela glädje och sorg med dig. Glädje och sorg med dig. Ja, kanske mera sorg än glädje. Ja, det är sorg. Det vet man ju tyvärr först efteråt. Men det struntar vi nu. Jag ska vara dig trogen. Jag ska vara dig trogen. Så länge jag kan. Så länge jag kan. Helst till någon kommer med lie och hämtar mig och lägger mig i en kista som sedan bränns i en ugn och jag blir lite aska och strös i Aspensjön en solig vårdag. Aspensjön. Jag tar den korta versionen också. Tills döden skiljer oss åt. Tills döden skiljer oss åt. Då så. Då är det klart. Det är någonting jag ska säga här. Jo, härmed förklarar jag er för man och hustru. Ja. Och så kan ni kyssa varandra efter att ni får ringa. Du fått munsår. Har du inte allt? Bastard. Ja. Och så vänder upp er lite här nu så de får chans att ta bilder. Ska man göra det här? Så kan jag stå här med mitt ex så länge. Det är väl inget ex där? Det är ett kryss kanske. Nej. Då ska vi se. Sen är det dags för lite statusuppdateringar på Facebook. Det är dags att byta namn, tänker jag. Vilket namn har ni valt er bebis? Nej, förlåt, det är fel akt. Det är fel term. Vilket namn har ni valt nu till efternamn? Alltså? Vi har bestämt att för att hedra min mamma då, så har vi lagt in Cedig i våra efternamn. Ja, så nu vet ni det. Yes. Vi har inte ändrat det på Facebook, så det är inte officiellt. Vi ska göra det.
Nej, då är det inte. Så. Som inte finns på Facebook. Det finns inte. Nej. Nu ska vi se, nu tänker jag vi ska ha en vi gör en liten rokad här tänker jag. Så vi försöker hålla upp bröllopen så mycket det går nu för tiden. Så jag tänker vi tar väl den där första dansen redan nu va. Eller vad säger ni? Ja. Vad för dans? Det får du se alldeles strax. Du kan få med och dansa du också. Jag tänker att jag spelar så kan ni dansa. Jag kommer inte vara med. Nej. Du har tydlig vilja, det hör jag. Någon ska det sig. Jag ska ta en låt som passar bra här nu. Just walk on by, way down the corner. I love you, but we're strangers when we meet. Just walk on by, way down the corner. I love you, but we're strangers when we meet. In the thin lily's corner, in an old place outside of town, tonight we'll try to say goodbye again. But I know that it's not over, I go tomorrow night, and I can't let you go, so I pretend. Ni kan bjuda upp mig också. För du kom för sent. Jag har en annan. Vi måste träffa. Ja, ta med dem då. Det är bara att rycka upp dem. För du kom för sent. Jag har en annan. Vi måste skilda vägar vandra nu. Du kom för sent, way down the corner. I love you, but we're strangers when we meet. Akta ballongerna! Just walk on by, way down the corner. I love you, but we're strangers when we meet. Yes, I loved you, but we're strangers when we meet. Hey! Vad hände där? Så, ordning och reda. Då ska vi se. Jag har en sak till vi måste ta innan vi skiljs åt. Nu ska vi se vad jag hade i pappret någonstans bara. Här ska vi se här. Vi är inte riktigt klara än. Vi ska bara göra upp lite grann här nu. Det är som vi håller på. Vi har börjat jobba med lite marknadsekonomi inom kyrkan. Så jag tänkte att vi ska prata lite om fakturan här. Vi är alltså fyra personer nu då. Och det är 250 kronor per person. Det ger 1000 kronor. Och så sjöng jag precis en låt, det tar jag en tusenlapp till för. Jag tar egentligen betalt per låt, så att, men jag gör det speciala idag. Så här, digital signering hade vi där också, 500 spänn. Och så lite moms på det. Just det, jag tappade en ring också. Jag drar av en hundralapp här. Det kan inte ha varit värd mycket mer än så. Så. Och så ska vi se. Så där någonting. Vem betalar? Bra, så. Då löser vi det där. Grattis då får man väl säga. Eller något. Sen när ni kommer till skilsmässa så är det bara att höra av sig. Vi har lite paketpris på det. För har man gift sig med mig och tar samman när det är dags för skilsmässan sen, så...
Nej, inte med mig alltså, men om du haft mig på, så hör av dig till mig, så har du halva priset på skilsmässan sen. Lite sådär, man får ju alltså hitta lite intäkter där det behövs, så att säga, eller där det går lätt så. Och jag, tack så mycket, så gärna så, tack så mycket. Och jag tänkte att jag tar någon låt till, för det kändes som att det var väldigt uppskattat utav publiken. Så jag tänker, när jag ändå har chansen, så ska jag spela ett litet potpurri. Återigen på temat att jag tar betalt per låt. Så jag tar lite små sådär. Ja, du kan squisha sen. Telefonnummer står på bilen. Så det är bara lätt så. Vi tar ett opassande bröllopspotpurri, tänker jag. Känns det lämpligt där? Ja. Så kan man dansa lite om man vill och nynna lite och sjunga med om man känner för det. Sådär. Man får välja fritt även där. Så att säga. Ja. Åh, så vackert. Du är det finaste jag vet. Du är det dyraste i världen. Du är som stjärnorna, som vindarna, som vågorna, som fåglarna, som blommorna på marken. Du är det finaste jag vet. Well, you dum dum, yeah, you bet I felt it. I tried to be chilled, you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool down right, I've been giving it my best. This now I'm gonna stop it, but I try to take ventures, reckon it to get my turn to win some or learn some. But I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. There's no need to complicate. Our time is short. This is our fate. I'm yours. Du är min man, och jag vet du gör så gott du kan, fast du inte tycker att det räcker till. Men du får tycka vad du vill. Jag älskar dig, och jag ber du måste tro på mig. För det betyder allt att vi två har varann. Du är min man. Så får jag låna din fru ikväll. Hon verkar vara speciell. Hon behöver säkert komma ut en timma eller två. Ja, får jag låna din fru ikväll. Ja, jag ska vara jättesnäll. Jag kan inte lova dig, åh nej, att hon glömmer mig. För du ska inte lita på din svärmor. Nej, du ska inte lita på din svärmor. Hon kan vara bra när du är där, men sen låter det så här. Vilken grabb, vilken stil han har. If you wanna be happy for the rest of your life, never make a pretty woman your wife. So from my personal point of view, get an ugly girl to marry you. If you wanna be happy for the rest of your life, never make a pretty woman your wife. So from my personal point of view, get an ugly girl to marry you. Nu du kärring får du ta och dämpa dig. Jag orkar inte höra på ditt kött. Nu du kärring får du ta och dämpa dig. Täpp igen din trut och gör det snart, den tar vi hem. För nu du kärring får du ta och dämpa dig. Jag orkar inte höra på ditt kött. Nu du kärring får du ta och dämpa dig. Jag täpp igen din trut och gör det snart. Tack så mycket.
Klart vi ska hålla takttal nu och grejer. Jag ja. Vänta, jag ska stänga av reverbet bara så slipper du att eka så jättet. Okej, det passar det. Så, varsågod. Ja, nu är det väl tänkt att vi ska ha lite kaffe efter detta, eller? Är det någon som är intresserad? Ja. Bra, men då får ni vänta lite till. Det är så kul att se så många här som vill vara delaktiga i detta. Fast det var inte vårt riktiga bröllop. Några utav er fick vara med på bröllopet i kyrkan. Några var med när jag friade även till Peter. Två stycken där borta som hjälpte mig. Jag har inget riktigt tal till hand denna gången. För jag vet inte riktigt vad ska man göra härnäst. Men en sak är säker. Jag älskar han mer och mer för var dag som går. Jag kommer aldrig sätta han i någon konstiga klaver. Jaha, ska jag väl liksom matcha det nu då? jag skulle säga att jag är fantastiskt glad att äntligen vara här. Alltså vi har planerat och vi har planerat och vi har skjutit fram och vi har skjutit bak och vi har bokat om band och vi har allt möjligt. Men alltså få fira det här med dig, jag älskar dig, med er och få vara med här med er. Fantastiska vänner. Ja, jag är jättetacksam. Det ska ni veta. Så. Mm. Ja, vad ska man säga efter det här? Jag får bara hänga på och säga att det är fantastiskt att se så många här. Som man är, då känner nog de flesta, tror jag. Vi har ju hållit på sedan 2009 med dansen. Och ni har ju varit med ett tag, både det ena och det andra. Så att, och ni träffades ju på granngården, så att det är bara att fortsätta att dansa så man blir lycklig. Vad sa du? Nej. Det är tipsfrågor också som ni ska lösa först. Ni har inte hört något suddas ut. Ja. Men det är som sagt Thomas här. Vi fortsätter livet. Nu har vi varit två gånger redan. Så vi kör ett tag till. Ja. Kanonrolig att ha er här. Tack så hemskt mycket för att ni kom. Och vi tackar Tobias. Allt det goda kom upp ifrån, eller? Fantastiskt roligt att få göra det här. Kanon kul. Ja. Kaffe och kaka nere i... Ja, där nere. Och för er som är kvar sen så är det ju väl dags för tipsbrunna om man inte hunnit med och lite egen tid. Eller? Ja, och bokkursen om så vill 17:45. Så vi det? 18:00. Ja, så var det. 18:45. Och efter det så då var bandet igång. 19:00. Ja. Så är det. Ja, det är mycket att hålla reda på. Ja.